hard as the world. I bet that. Ta hissen är nere på trappan. Hissen? Går vi här. Det var jättemånga som ska åka den där. Det är jordens kö. Vi tar rulltrappan istället, tror jag. Men ska vi stå och vänta här? Det här tar ju tar alldeles för lång tid. Det går inte. Kom så tar vi rulltrappan här snabbt. Vi bakom här. Oj, det tappar den där. Oj. Tack så mycket. Det är den vi ska med, tunnelbanan där. Den här. Om vi hinner.